30 sekunder. Tjugo. Femton. Tio. Fem, fyra, tre, två, ett. Start! Vänster tre plus till höger fem. Till vänster fyra i höger fyra över stort lyft. Över stort lyft 60. Stort lyft 60. Höger 5, 40. Vänster 3 över krönsten innar. I höger 3 minus 40. Vänster 2 halvlång öppna sten innar. Till krön till höger 2 sten innar. Till vänster höger 2. Till vänster 5 plus 60. Höger 4 minus till vänster 4 minus 40. Pass på höger 2 till vänster 4 över litet krön. 60. Vänster 4 minus halvlång nype 3. 60. Vänster 3 plus 30. Höger 3 minus över krön. Vänster 3 till höger 3 minus över krön. 60. Vänster 4 minus halvlång nype 2. Över krön halvlång. Nype 2 halvlång. 150. Vänster 3 minus över krön till höger 3 plus. Vänster 3 minus över krön till höger 3 plus upp 50. Höger 2 minus. Höger 2 minus upp 150. Upp 150. Vänster 3 minus öppna över krön till höger 2 lång. Vänster 3 minus över krön, öppna över krön till höger 2 lång 80. Till höger 2 lång 80. Vänster 2 öppnar. Vänster 2 öppnar till krön 30. Höger 3 över krön. Till höger 3 över krön 50. Vänster 3 plus 50. Pass på krön i höger 2 minus i vägskäl. Till höger 3 plus öppna över lyft. Till höger 3 plus öppna över lyft. Till höger 3 minus över krön 40. Os, pass på osynlig vänster 2 minus. Osynlig vänster 2 minus 50. Kort höger 3. Kort höger 3 till vänster 3 minus 40. Vänster 2 plus 40. Höger 2 60. Vänster 3 plus 40. Höger 5 minus över krön 40. Pass på vänster 3 minus över lyft till krön i höger 2. Till krön i höger 2 40. Vänster 3 plus upp till höger 3 minus över lyft till vänster 2 över krön. Brant ner, vänster 2, plus, vänster 30, pass på höger 3, halvlång, öppna över krön och lyft. Höger 3, halvlång, över lyft, i höger 4, minus, till vänster 5, plus över lyft. Vänster 5, över lyft, 30, vänster 4, plus över krön, ner 40, höger 2, minus 40, höger 4, minus, höger 4, minus över krön, ner till vänster 3, nype 2. Vänster 3 nyper 2, 30, höger 2 plus 30. Vänster 2 minus till vänster 2 minus till höger 4 minus litet krön 60. Vänster 3 över litet krön i vägskäl. Höger 5 minus. Höger 5 minus 40, vänster 3 50. Höger 3 nyper 2, vänster 3 höger 2 nyper 2 halvlång och öppna brant ner 50 höger rätt i vägskäl. Brant ner höger rätt i vägskäl till vänster 3 plus till vänster 3 plus 60. Vänster 2 plus halvlång öppna och nyper något 40. Höger 2 plus över krön nyper något över litet krön till vänster 4 minus halvlång över krön 40. Vänster 2, vänster 2 till höger 5 minus halvlång nyper 2. Höger 5 minus halvlång nyper 2 över krön till vänster 2 minus. Till vänster 2 minus. Till långt krön i höger 3 plus i vänster 4. 30 höger 5 plus över lyft. Till vänster 3 plus. Över krön 30. Höger 3 plus. Öppna över litet krön 30. Vänster 4 minus 40. Höger 4 minus över krön. Öppna över lyft. Öppna vänster 3 plus 100. Vänster 5 minus över krön och lyft vid lada. Lyft vid lada 120. Vänster 2.
till höger 2 minus. Vänster 2 till höger 2 minus. Till höger 1 i vägskäl. Till öppen vänster 1. Sen har vi höger 1 i vägskäl här. Sen till öppen vänster 1. Till öppen vänster 1. 30 höger 3 minus. Öppnar höger 3 minus. Öppnar 30 vänster 2 40. Vänster 2 40. Höger 3 nyper något över krön. 30 lyft 30. Lyft 30, höger 3 minus, över litet krön till vänster 3 plus över krön. Nyper 3, 30, höger 3 minus. Vänster 3, höger 3 minus till höger 3 över litet krön. 80, vänster 4 minus över litet krön till höger 3 minus över krön. Ner 50, vänster 3, 40, höger 4. Till pass på höger 5 minus över lyft, håll innan. 30 vänster 1, vänster 3 men jag vänster 3 minus. Till höger 3 minus över krön, ner vänster 2. Vänster 2 plus 30. Vänster 4 minus över krön, håll innan. 50. Höger 4 minus, öppna över krön till höger 4. 50 vänster 4 minus över krön, halvlång öppna pass på till öppen höger rätta runt lada. Öppen höger runt höger rätta runt lada här. Till vänster 3 minus. Till vänster 3 minus. 40 vänster 2. Öppnar till krön i vänster 2 minus i vägskäl. Till höger 4. Över krön till vänster 4. Till höger 4 20. Vänster 3 över spår 1 till pass på vänster 2 plus över krön sten 19. 80. Pass på krön över järnväg i vänster 2. 60. Höger 3, nyper 2 minus halvlång, 40, vänster 2 halvlång, till höger 3 minus, över litet krön, 40, höger 3 över krön, håll innan, höger 3 över krön, håll innan, 30, vänster 4 plus över krön, 40, vänster 2 över krön, vänster 2 över krön, sten innan till höger 3 plus 50, vänster 2 över krön. Höger 3 plus här visar vänster 2 plus över krön 50. Vänster 2 halvlång sen 60. Höger 3 minus. Vänster 2 halvlång. Så höger 3 minus. Över krön halvlång. Mål 20. Mål 20. Mål 20. Det stämde rätt bra för oss där inne. Ja. Jävlar, är inte jag hes i mån som fan. Tack. Hur långt är det? 35 minuter och det är 12 kilometer. Här ska du ta till vänster och pila nere här. Ja. 7 minuter på en mil. Det är inte dåligt. Ska vi se vad vi hittar stan och ställa till på bara. Jag vet inte om vi ska ta det här för annars är vi ute på den stora vägen.